Lektion 1. Parisiska läckerheter. När du besöker tornet i Louvren, glöm inte att prova lite fransk mat. Absolut. Jag har hört att maten där är helt underbar. Ja, att njuta av en måltid i en sådan historisk miljö gör det ännu mer speciellt. Jag kan inte vänta med att njuta av autentiska rätter som croissanter och escargot. Exakt. Det handlar om att uppleva kulturen genom sin mat. Och atmosfären i Paris bidrar till den övergripande matupplevelsen. Ja. Låt oss göra en lista över rätter du måste prova för vår resa. Bra idé. Jag är säker på att det kommer att bli ett kulinariskt äventyr att minnas. Jag ser fram emot att njuta av alla Frankrikes smaker. Lektion 2. Gåvobitestradition. Jag hörde om en underbar tradition där människor utbyter gåvor fritt. Det låter som en rolig tradition. Det måste ge så mycket glädje för alla inblandade. Ja, det skapar en anda av generositet och gemenskap. Jag älskar hur du uppmuntrar människor att tänka på vad andra kan ha glädje av. Exakt. Det är ett vackert sätt att stärka band och dela glädje. Dessutom tillåter det en mängd unika gåvor som speglar personliga tankar. Ja, och spänningen i att ge är lika tillfredsställande som att ta emot. Jag är allt för att delta i sådana hjärtevärmande traditioner. Låt oss planera att starta vår egen version av detta gåvobite snart. Lektion 3. Helgreflektioner. God morgon. Hur var din helg? Det var jättebra. Jag kopplade av hemma och läste lite. Det låter härligt. Vilken bok läste du? Jag läste en mysteriroman som höll mig på kanten av stolen. Jag älskar ett bra mysterium. Det är alltid spännande att ta reda på saker. Ja, och det är ett perfekt sätt att varva ner efter en hektisk vecka. Jag ägnade mig åt att arbeta med några projekt, men jag gillade det också. Det är jättebra. Att balansera arbete och avkoppling är så viktigt. Absolut. Jag är redo att ta mig an den kommande veckan med förnyad energi. Lektion 4. Virtuella anslutningar. Vi har förlitat oss ganska mycket på videokonferenser och meddelandeappar på sistone. Ja, det är fantastiskt hur tekniken håller oss anslutna även på långt håll. Jag vet. Det gör att vi kan samarbeta och kommunicera sömlöst. Exakt. Det har blivit en viktig del av våra dagliga rutiner. Jag uppskattar hur det gör det möjligt för oss att behålla relationer trots avstånd. Jag också. Det är så viktigt att hålla kontakten med vänner och familj. Jag undrar hur mycket mer vi kommer att förlita oss på dessa verktyg i framtiden. Det är fascinerande att tänka på. Tekniken kommer sannolikt att fortsätta utvecklas. Låt oss omfamna förändringarna och få ut det mesta av våra virtuella kontakter. Lektion 5. Vibrerande stadsliv. Har du någonsin tänkt på att uppleva det pulserande stadslivet i Japan? Absolut. Energin och kulturen där är otroligt tilltalande. Du kan utforska Paris i Frankrike eller Tokyo i Japan. Båda har sin egen unika charm. Det är sant.
Varje stad erbjuder ett annat perspektiv på stadslivet. Exakt. I Japan är blandningen av tradition och modernitet fascinerande. Och i Paris är konsten och köket helt enkelt oemotståndligt. Jag skulle gärna prova street food på båda ställena. Det är ofta den bästa delen. Jag också. Att uppleva lokala smaker fördjupar dig verkligen i kulturen. Låt oss planera en resa snart. Att utforska dessa städer låter som ett äventyr. Lektion 6. Spelteknik. Det är imponerande. Jag har också hört att de har snabbare processorer för smidigt spelande. Ja, att ha en kraftfull processor förhöjer verkligen spelupplevelsen. Det gör en enorm skillnad i prestanda, särskilt för actionspel. Exakt. Ingen vill hantera eftersläpning när de är mitt i ett spel. Jag håller med. Grafiken brukar också bli mycket bättre med snabbare processorer. Ja, livfulla färger och skarpa detaljer gör verkligen spelet uppslukande. Jag tycker att det är fantastiskt hur tekniken fortsätter att utvecklas inom spel. Absolut. Det öppnar nya möjligheter för både spelutvecklare och spelare. Jag kan inte vänta på att se vilka innovativa funktioner som kommer härnäst. Lektion 7. Skaldjursrekommendationer. Jag älskar skaldjur. Vad skulle du rekommendera att testa det här? Det finns en mysig fisk- och skaldjursrestaurang vid hamnen som jag tror att du skulle uppskatta. Det låter perfekt. Utsikten måste vara fantastisk när man äter där. Ja, och de har färska fångster dagligen, vilket gör stor skillnad. Jag kan inte motstå ett gott skaldjursfat, speciellt med lite vitlökssmör. Absolut. Deras grillade lax är också ett måste testa om du gillar fisk. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Låt oss gå dit snart. Definitivt. Det kommer att bli en härlig kulinarisk upplevelse som vi sent kommer att glömma. Jag kan inte vänta med att njuta av alla dessa läckra smaker. Lektion 8. Daglig rutin. Sedan jag började med en ny rutin känner jag mig definitivt starkare och mer energisk under dagen. Det är fantastiskt. En konsekvent rutin kan verkligen öka ditt allmänna välbefinnande. Ja, det är fantastiskt hur regelbunden träning och hälsosam kost gör så stor skillnad. Jag håller med. Dessutom hjälper det till att förbättra ditt humör och din mentala klarhet. Exakt. Jag känner mig mer fokuserad på uppgifter och mindre trött. Det är inspirerande att höra. Vilka typer av aktiviteter inkluderar du i din rutin? Jag blandar konditionsträning med styrketräning. Det håller saker intressant och balanserat. Det är ett gediget tillvägagångssätt. Jag vill gärna följa med dig på några träningspass någon gång. Absolut. Att träna med en vän gör det ännu roligare. Lektion 9. Humoristisk talang. Jag hörde att Gilbert hade en speciell talang för humoristiska verser. Han älskade ordlekar. Det är sant. Hans snabba kvickhet väckte alltid skratt till omgivningen. Det är imponerande hur han kunde förvandla en enkel fras till något roligt. Ja, humor kan verkligen lätta upp stämningen och koppla ihop människor.
Jag beundrar människor som kan se den roliga sidan av livet och dela den med andra. Absolut. Det gör interaktioner roligare och mer minnesvärda. Jag skulle gärna höra några av hans bästa ordlekar. De måste vara roliga. Jag slår vad om att de är det. En bra ordvits kan förgylla allas dag. Låt oss hålla utkik efter mer av hans arbete. Det låter härligt. Lektion 10. Förhandlingsplaner. Om de erbjuder mindre än förväntat, har du en plan? Ja, jag överväger att förhandla om andra aspekter av affären. Det är smart. Ibland kan flexibilitet leda till ett bättre övergripande avtal. Exakt. Det är viktigt att väga alla alternativ innan du fattar ett beslut. Jag beundrar ditt förhållningssätt. Förhandlingar kräver både förtroende och strategi. Tack. Jag tror att det är viktigt att förespråka det du förtjänar. Absolut. Tydlig kommunikation kan ofta leda till en win-win-situation. Jag kommer att ha det i åtanke när jag förbereder mig för de kommande diskussionerna. Lycka till! Jag är säker på att du kommer att navigera framgångsrikt. Lektion 11. Valkandidater. När valet närmade sig fanns det en kandidat med stark dragningskraft. Loadning. Ledande republikaner var oroliga för vem de skulle stödja i primärvalen. Det är sant. De behöver ofta samla sig bakom en kandidat som kan ena partiet. Exakt. Att hitta någon med bred dragningskraft kan vara en utmaning. Särskilt i ett splittrat politiskt klimat är det avgörande att välja klokt. Loadne. Loadning. Låt oss hålla oss informerade om kandidaterna och deras plattformar allt eftersom det fortskrider. Lektion 12. Vädret. Idag är det så blåsigt. Det blåser verkligen snön. Jag vet. Det gör det svårt att se långt, eller hur? Ja, sikten är riktigt dålig just nu. Tycker du att vi ska vänta innan vi ger oss ut? Det kan vara en bra idé. Säkerhet kommer först. Dessutom är det mysigt att stanna inomhus och njuta av en varm drink. Absolut. En kopp varm kakao låter perfekt just nu. Låt oss njuta av utsikten härifrån istället för att trotsa vädret. Bra plan. Vi kan alltid gå ut när vinden har lagt sig. Lektion 13. Varva ner i naturen. Efter en lång vecka är jag glad att varva ner och njuta av det vackra landskapet. Det låter härligt. Naturen har ett sätt att fräscha upp sinnet och själen. Exakt. Jag planerar att vandra i helgen för att njuta av den friska luften. Bra idé. Att vara utomhus kan verkligen lyfta ditt humör. Ja, och utsikten från toppen är alltid värt ansträngningen. Jag vill gärna gå med dig. Att vandra tillsammans skulle göra det ännu roligare. Absolut. Låt oss planera det och göra en dag av det. Jag kan inte vänta. Det blir en perfekt flykt ut i naturen.
Säkert. Vi kommer att skapa några underbara minnen på vägen. Lektion 14. Vikten av träning. Tungt arbete som en gång utfördes av människor har nu ersatts av maskiner. Ja, men trots det är träning fortfarande viktigt för att hålla sig frisk. Absolut. Medan maskiner gör det tunga lyftet måste vi hålla våra kroppar aktiva. Exakt. Regelbunden träning kan förebygga många hälsoproblem och förbättra vårt humör. Jag håller med. Det är fascinerande hur fysisk aktivitet kan förbättra vårt allmänna välbefinnande. Ja, och det kan också vara ett bra sätt att lindra stress efter en lång dag. Säkert. Att hitta sätt att införliva rörelse i vårt dagliga liv är nyckeln. Låt oss förbinda oss till en regelbunden träningsrutin tillsammans. Det kan vara kul. Det låter som en plan. Tillsammans kan vi motivera varandra att hålla sig aktiva. Lektion 15. Utforska leden. Det finns en trevlig stig i den närliggande parken som vi borde kolla in. Det låter underbart. Vilken tid ska vi träffas för att åka dit? Vad sägs om att vi träffas klockan 10? Det kommer att ge oss gott om tid att utforska. Perfekt. Jag ser fram emot att njuta av lite frisk luft och natur. Jag också. Det är ett bra sätt att koppla av och fly staden en stund. Exakt. Dessutom är promenader på en stig en bra träningsform. Ja, och det är ett utmärkt tillfälle att komma ikapp och chatta. Jag kan inte vänta. Låt oss se till att ta med lite vatten och snacks. Bra idé. Att hålla sig hydrerad är viktigt när vi är där ute. Lektion 16. Planera en resa. Om du planerar en resa, föreslår jag att du planerar din resplan noggrant. Det är ett smart drag. Det är viktigt att undersöka de länder du vill besöka. Ja, att känna till kulturen och attraktionerna kan förbättra din upplevelse. Absolut. Det hjälper att ha en lista över platser och aktiviteter som du måste se. Jag håller med. Det låter dig också hantera din tid effektivt när du reser. Dessutom kan det rädda dig från stress och förvirring i sista minuten. Exakt. En genomtänkt plan ger en smidigare resa. Låt oss sitta ner tillsammans och kartlägga en fantastisk resplan. Det låter som ett roligt projekt. Jag är exalterad över att utforska nya platser. Lektion 17. Långa promenader. Jag lämnade Kvenston tidigt på morgonen och gick 19 mil till grannskapet. Det är en rejäl vandring. Hur var promenaden för dig? Det var utmanande men givande. Landskapet gjorde det värt besväret. Jag kan tänka mig. Att gå så långt måste ha gett dig tid att reflektera. Definitivt. Jag njöt av lugnet den tidiga morgonen. Det låter härligt. Stöt du på några intressanta sevärdheter på vägen? Ja, jag såg några vackra landskap och träffade några vänliga lokalbefolkning. Det är fantastiskt. Det låter som ett perfekt sätt att tillbringa dagen. Jag måste göra det snart igen.
kanske med lite sällskap nästa gång. Lektion 18. Granska feedback. Jag skickar den till dig för granskning innan vårt nästa möte. Låter bra. Jag kommer att ge min feedback och förslag. Det uppskattar jag. Konstruktiv kritik är alltid till hjälp för förbättringar. Absolut. Det är viktigt att förfina idéer innan de slutförs. Jag vill se till att allt stämmer överens med våra mål och mål. Det är ett bra tillvägagångssätt. Samarbete leder till bättre resultat. Ja, och jag ser fram emot att höra dina tankar om det. Jag är spännande att se hur vi kan förbättra projektet tillsammans. Låt oss hålla kommunikationen öppen när vi går framåt. Lektion 19. Positiv teamkultur. Och låt oss inte glömma att främja en positiv och inkluderande lagkultur. Absolut. Det är viktigt för att bygga starka relationer inom teamet. Ja, en stödjande miljö uppmuntrar alla att bidra med sitt bästa. Exakt. När människor känner sig värdefulla är de mer motiverade att samarbeta. Jag tror att teambyggande aktiviteter kan stärka dessa band. Det är en bra idé. Roliga aktiviteter kan bryta barriärer. Ja, och de hjälper till att skapa bestående minnen bland teammedlemmarna. Låt oss brainstorma några aktiviteter som alla skulle uppskatta. Jag är spänd på att se hur dessa ansträngningar kan förändra vår teamdynamik. Lektion 20. Friluftsnjutning. Absolut. Dessutom behöver vi inte oroa oss för buggar eller väder när vi är inomhus. Det är sant. Det är skönt att ha en kontrollerad miljö för våra aktiviteter. Ja, och det gör att vi kan fokusera på att ha roligt utan distraktioner. Exakt. Vi kan planera några spännande spel eller workshops för laget. Jag älskar den idén. Det kommer att hålla alla engagerade och motiverade. Dessutom kan inomhusaktiviteter fortfarande vara lika trevliga som utomhusaktiviteter. Absolut. Kreativitet kan förvandla vilket utrymme som helst till en rolig zon. Låt oss börja planera dessa aktiviteter snart. Jag kan inte vänta med att se hur alla reagerar på våra idéer. Lektion 21. Kustfiske. Med fyren som den mest framträdande strukturen är landskapet hisnande. Det är det verkligen. Dessutom fångas ett bra utbud av fisk i området, inklusive lax. Det är fantastiskt. Det måste vara en populär plats för fiskentusiaster. Absolut. Många besöker bara för att uppleva de fantastiska fiskemöjligheterna. Jag förstår varför. Det är en perfekt blandning av aktivitet och vackra vyer. Ja, och de lokala restaurangerna måste servera färsk fisk som fångats den dagen. Definitivt. Att äta färsk fisk och skaldjur medan du njuter av havsutsikten låter härligt. Jag skulle gärna åka dit och prova att fiska en dag. Låt oss planera en resa. Det skulle vara ett bra sätt att njuta av naturen tillsammans. Lektion 22. Stadslivsäventyr. Har du någonsin tänkt på att uppleva det pulserande stadslivet i Japan? Absolut.
Energin och kulturen är otroligt tilltalande. Du kan utforska Paris i Frankrike eller Tokyo i Japan. Båda är fantastiska resmål. Det är sant. Varje stad erbjuder ett unikt perspektiv på stadsliv och kultur. Exakt. I Japan är blandningen av tradition och modernitet fascinerande att bevittna. Och i Paris är konstscenen och kulinariska läckerheter helt enkelt oemotståndliga. Jag skulle gärna prova street food på båda ställena. Det speglar ofta den lokala kulturen. Jag också. Att uppleva lokala smaker förhöjer verkligen reseupplevelsen. Låt oss planera en resa till en av dessa städer snart. Det låter som ett äventyr. Lektion 23. Speluppgraderingar. Det är imponerande. Jag har också hört att de har snabbare processorer för smidigt spelande. Ja, att ha en kraftfull processor förhöjer verkligen spelupplevelsen. Det gör en enorm skillnad i prestanda, särskilt för actionspel. Exakt. Ingen vill hantera fördröjning under en intensiv spelsession. Grafiken brukar också bli mycket bättre med dessa snabbare processorer. Ja, livfulla färger och skarpa detaljer fördjupar dig verkligen i spelet. Jag tycker att det är fantastiskt hur tekniken fortsätter att utvecklas inom spel. Absolut. Det öppnar nya möjligheter för både utvecklare och spelare. Jag kan inte vänta med att se vilka innovativa funktioner som kommer härnäst i spelvärlden. Lektion 24. Fisk och skaldjur. Jag älskar skaldjur. Vad skulle du rekommendera att testa det här? Det finns en mysig fisk- och skaldjursrestaurang vid vattnet som jag tror att du skulle uppskatta. Det låter perfekt. Utsikten måste vara fantastisk när man äter där. Ja, och de har färska fångster varje dag, vilket gör stor skillnad. Jag kan inte motstå ett gott skaldjursfat, speciellt med lite vitlökssmör. Absolut. Deras grillade lax är också ett måste testa om du gillar fisk. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Låt oss gå dit snart. Definitivt. Det kommer att bli en härlig kulinarisk upplevelse som vi sent kommer att glömma. Jag kan inte vänta med att njuta av alla dessa läckra smaker. Lektion 25. Intervjuförberedelse. Jag känner mig lite nervös inför min anställningsintervju. Det är helt normalt att känna så. Vilket företag är det för? Det är för ett teknikföretag som jag har beundrat ett tag nu. Det är spännande. Vet du vilka frågor de kan ställa? Jag har undersökt vanliga intervjufrågor, så jag känner mig förberedd. Stor. Har du också förberett några frågor att ställa dem? Ja, jag tycker att det är viktigt att visa mitt intresse för företaget. Absolut. Det visar att du är genuint intresserad av rollen. Jag övar också på mina svar med en vän för feedback. Lektion 26. Pizzakväll. Det har varit en lång vecka. Låt oss hålla oss till pizza för ikväll. Pizza låter perfekt. Ska jag ringa för att göra vår beställning? Ja, tack. Vilka pålägg vill du ha den här gången? Jag känner mig som en klassisk pepperoni. Hur är det med dig?
Jag kanske går för ett vegetariskt alternativ. Jag älskar friskheten. Bra val. Att blanda ihop det är alltid roligt. Vill du lägga till en sida av vitlöksbröd? Definitivt. Det kommer att göra måltiden ännu godare. Jag låter dig lägga beställningen och jag dukar. Lektion 27. Expandera produkter. Jag tänkte på vår produktlinje. Vi borde utöka den. Det är en bra idé. Det skulle hjälpa att locka fler kunder. Exakt. Vilka nya produkter tycker du att vi bör introducera? Kanske några miljövänliga saker. De är väldigt populära just nu. Jag älskar den idén. Det är i linje med vårt engagemang för hållbarhet. Dessutom visar det att vi bryr oss om miljön. Absolut. Vi skulle kunna marknadsföra det som ett ansvarsfullt val. Och det skulle skilja oss från våra konkurrenter. Låt oss brainstorma fler idéer och skapa ett förslag. Lektion 28. Hälsa är viktig. Med allt som händer är det avgörande att ta hand om vår hälsa. Jag håller helt med. Både fysisk och psykisk hälsa är viktig. På vilka sätt tror du att vi kan hålla oss friska under dessa tider? Regelbunden träning och en balanserad kost kan göra stor skillnad. Absolut. Dessutom är det viktigt att sova tillräckligt. Ja, och vi borde också hitta tid att koppla av och varva ner. Definitivt. Mental hälsa är lika viktig som fysisk hälsa. Vi skulle till och med kunna starta en friskvårdsrutin tillsammans. Det låter fantastiskt. Låt oss göra en plan för att stödja varandra. Lektion 29. Kommunikationsutmaningar. Jag träffade någon från ett annat land och det var fascinerande. Det låter intressant. Hur gick samtalet? Han svarade på våra frågor på engelska, även om han kämpade lite. Det är imponerande. Det är bra att han försökte kommunicera. Ja, det visade hans vilja att ansluta sig till oss. Språkbarriärer kan vara svåra, men de kan också övervinnas. Absolut. Allt handlar om tålamod och förståelse. Och det är ett underbart sätt att lära sig om varandras kulturer. Definitivt. Jag älskar att höra historier från olika bakgrunder. Lektion 30. Politiskt hopp. I dessa tider är det viktigt för politiker att väcka hopp. Absolut. Människor måste känna sig optimistiska inför framtiden. Det är sant. Utan hopp är det svårt att tro på framsteg. Ja, ledare bör fokusera på att förena människor för gemensamma mål. Definitivt. Samarbete kan leda till positiv förändring. Och transparens i kommunikationen kan skapa förtroende hos medborgarna. Exakt. Vi behöver ledare som verkligen lyssnar på folket. Det är viktigt för att skapa en ljusare framtid för alla. Jag hoppas att fler politiker inser vikten av deras roll. Lektion 31. Mötesplaner. Jag tror att vi har många viktiga frågor att diskutera angående projektet.
Perfekt. Låt oss schemalägga mötet i början av nästa vecka så att vi kan täcka allt. Hur låter måndag? Jag kan vara ledig på eftermiddagen. Måndag fungerar för mig, men jag föredrar morgonen om det är möjligt. Visst, låt oss säga 10:00 då. Det ger oss gott om tid att gå igenom detaljerna. Stor. Jag ska förbereda en agenda för att se till att vi inte missar något viktigt. Det låter som en solid plan. Jag uppskattar din organisation. Det hjälper verkligen laget. Tack. Jag tror att ett välstrukturerat möte leder till bättre resultat. Absolut. Jag är ivrig att ta itu med alla frågor vi har tillsammans. Lektion 32. Enhet i mångfald. Det är avgörande att vi representerar alla röster i vårt samhälle, inklusive arbetaroppositionen och liberaler. Ja, enhet är avgörande för vår nations framsteg, och vi måste arbeta tillsammans. Hur tror du att vi kan främja bättre samarbete mellan olika grupper? Jag tror att öppna dialoger och gemensamma mål kan hjälpa till att överbrygga klyftorna mellan oss. Det är en bra poäng. Att organisera gemenskapsforum skulle kanske underlätta dessa diskussioner. Exakt. Det skulle ge alla möjlighet att uttrycka sina åsikter och känna sig hörda. Jag håller med. Och det kan också leda till innovativa lösningar för vanliga problem vi står inför. Ja, och genom att visa upp vår enhet kan vi inspirera andra att gå med i förändringsrörelsen. Tillsammans kan vi verkligen representera styrkan och mångfalden i vår nation. Lektion 33. Trädgårdsdrömmar. Jag är verkligen exalterad över ditt trädgårdsprojekt. Det ska bli fantastiskt att se den frodas. Tack. Jag har planerat det i månader, och jag kan inte vänta på att se blommorna blomma. Har du bestämt vilka växter du ska ha med i din trädgård? Ja, jag funderar på att börja med några levande solrosor och lite örter som basilika och minta. Det låter fantastiskt. Solrosor är så glada, och färska örter kommer att vara bra för matlagning. Exakt. Dessutom vill jag skapa en fridfull plats där jag kan koppla av och njuta av naturen. Du bör definitivt inkludera en bänk eller en liten sittgrupp. Det är perfekt för att varva ner. Bra idé. Jag kan redan föreställa mig att jag dricker te medan jag är omgiven av vackra blommor. Jag ser fram emot att se din trädgård frodas och höra om alla dina trädgårdsäventyr. Lektion 34. Broken Cup Mystery. Du kommer inte tro vad som hände tidigare. Jag hittade en trasig kopp i köket. Nej då. Var det din favorit? Hur gick det till? Inte min. Min bror sa att han inte gjorde det, och min syster insisterade på att det inte var hennes fel heller. Det låter som ett klassiskt fall av skuld. Vad sa du som svar? Jag sa att det var jag som hittade den, men jag hade verkligen ingen aning om hur den gick sönder. Det är alltid knepigt när alla hävdar oskuld. Fick du reda på det? Inte än. Jag funderar på att inrätta en liten utredning för att avslöja sanningen. Det kan vara kul. Kanske kommer du att upptäcka en dold familjehemlighet i processen. Vem vet?
Men det kommer åtminstone att ge lite spänning till vår dag.